Hej och välkomna tillbaka! Nu ska vi se om vi kan ta och installera ett operativsystem i våran UTM. UTM är ju den virtuella hanteraren av operativsystem så med UTM igång så trycker jag på Create New Virtual Machine. Jag får då två val här. Jag kan om vi börjar med det sämsta valet, jag kan emulera. Eh, vi vill inte emulera. Det går ohyggligt långsamt men jag kan köra andra operativsystem så att säga. Eh, andra versioner med emulering så skulle jag kunna köra en vanlig PC-version av eh, saker och ting. Det går ohyggligt långsamt så det vill vi inte. Det vi vill göra är att virtualisera en dator så jag trycker på knappen virtualize. Jag får upp eh, vad är det jag vill eh, virtualisera? Vill jag virtualisera en Mac OS, en Windows eller en Linux? Det jag väljer här är alltså vilket gästoperativsystem som vi ska ha. Vi ska ju köra på Debian Gnu Linux så Linux blir valet som jag gör här. Sådär, jag får upp ett par val här om jag vill använda Apples virtu Apple virtualization eller inte. Eh, låt den där vara urklickad för eh, den är experimentell än så länge och eh, den vill vi nog inte använda oss av. Kan för övrigt nämnas det att eh, UTM bygger på en annan öppen programvara som heter QMU. Som är ett fantastiskt open source projekt för att emulera allt möjligt faktiskt. GET-UTM är ett av de bättre programmen som använder sig av emuleringsmotorn QMU. Och den gör det för Mac på ett mycket trevligt, smidigt och läckert Mackintosh-manér. Sådär! Det jag vill ha är att jag vill trycka på Browse-knappen för att välja i den Debian ISO som jag hade valt. Jag trycker på Browse. Och där finns filen jag har laddat ner. För du trycker på k OK knappen observera att det står Debian, ett versionsnummer. Troligen inte det versionsnumret är just du installerar den. Det viktiga är att det står arm64. Så att det inte står något annat än just arm64. Arm64 är det som vi använder oss av när vi kör en virtuell maskin via eh, UTM. Så jag väljer min ARM64 ISO och trycker på open. Sådär, nu är allting färdigt så jag kan trycka på continue. Jag får upp lite val för saker som ska gälla hårdvaran i datorn. Hur mycket internminne vill jag ha? Jag Faktum är att vi behöver väldigt lite. Jag slår till med 512 megabyte internminne, en halv gig internminne. Det är inte mycket men det räcker alldeles strålande för det här. Jag väljer att inte klicka i knappen Hardware OpenGL Acceleration av den anledningen att vi ska inte ha någon grafisk miljö som behöver eh, OpenGL acceleration. Om du någon gång i framtiden vill installera en virtuell maskin som har en grafisk miljö. Då klickar du i den här knappen. Men det kör textläge så jag lämnar den där icke iklickad. CPU cores. Jag har märkt att saker och ting blir faktiskt bättre om jag klickar i att jag använder två stycken CPU kärnor. Så det tycker jag du kan göra också. 512 megabyte minne, två stycken CPU-kärnor, Låt det och Candy Dandy. Jag trycker på Continue-knappen. där. Sådär, hur mycket hårddisk vill jag ha? 64 gigabyte är på tok för mycket. Det kommer vi aldrig att behöva i den här kursen. Jag tar något avsevärt mindre. Jag skriver 5 gigabyte den där. Kursen kommer troligen att fungera på även 4 gigabyte hårddiskutrymme. Men jag tar till med 5 för då är jag säker på att allting kommer att funka strålande i kursen. 5 gigabyte hårddisk är dessutom inte speciellt mycket. Jag trycker på Continue. Så där. Vill jag ha något share Directory, det vill säga något, någon mapp på datorn som även finns i den virtuella miljön? Nej, det vill jag inte. Så jag trycker Continue. En liten summering. Namnet på den här datorn. Jag döper om den till deb server. Jag kan se massa olika inställningar som jag har gjort i den här listan här och allting ser jättebra ut så jag trycker på... Jag kontrollerar först att det står RAM 512 megabyte. Att det står CPU 2 kors. Att det står Storage 5 GB. Om det där inte stämmer för dig så tryck back och fyll i rätt saker. I mitt fall stämmer allt så jag trycker på Save. Sådär! Nu har jag skapat min behållare för min virtuella maskin. Och jag kan då se en sammanfattning av saker och ting här nere. Vad jag har valt. Jag ser att jag har en CD-skiva instoppad i min virtuella dator. Jag kan se namnet på den diskavbildning som jag använder mig av också. Om jag vill byta disk så kan jag göra det här. Och efter installationen är färdig kan nämnas så vill vi då säga clear på den här för att ta bort CD-skivan. Men nu ska vi installera så vi vill definitivt inte ta bort skivan. Ännu mer inställningar för min virtuella miljö kan jag göra genom att klicka på den där knappen, Edit selected virtual machine. Jag får upp vissa saker som jag kan editera i den här. Jag kan ändra dem när jag önskar. Och jag kan exempelvis ändra systemet om det är någon annan form av arkitektur jag vill använda. Om det är någon annan form av QMU som jag vill använda mig av. Antalet CPU-kors jag använder mig av. Jag kan sätta andra argument till QMU som är motorn som driver min virtuella maskin. Jag kan ändra inputlägen, ge stöd eller inte för USB 3. Det behövs till exempel inte men den kan vara kvar. Jag kan i efterhand om jag vill skapa en ny delad mapp mellan min virtuella maskin och min fysiska maskin. Det vill jag inte. Jag kan ändra inställningar för displayen om jag vill det. Den intressanta saken finns under Network. Som standard så kommer UTM att använda sig av nätverkstypen Shared Network. Det finns några varianter av nätverkstyper som vi kan använda oss av. Om vi har kikat på videorna om nätverk vad det gäller Virtualbox så har Virtualbox en ganska bred arsenal av olika nätverkstyper och där är en sak som skiljer UTM ifrån Virtualbox. Jag kan i Virtualbox göra betydligt mer finmodellerade saker vad det gäller just nätverket. Men jag kommer att kunna köra den här kursen utan några problem på en Mac med hjälp av UTM-programvaran. Så jag håller fast vid UTM helt enkelt. Om vi tittar på olika Network mod så finns det då emulerade VLAN. Det finns Bridged Adapter och en Host Only Adapter. Den vanliga Shared Network Adaptern fungerar alldeles strålande. Jag kan här även emulera olika typer av nätverkskort men den vanliga standard Virtue Net PCI fungerar alldeles strålande. Om jag vill kan jag ge den stöd för ljud eller inte. Ljud är på som standard så det kan den väl få vara. Jag trycker på save-knappen om jag har ändrat någonting eller cancel-knappen om jag inte har ändrat någonting. Saker och ting ser bra ut så jag trycker på save-knappen. Sådär, nu är allt färdigt och jag tycker vi spar till nästa film med att installera själva grejen. Men än så länge så ser jag att jag har en virtuell maskin, en dev-server som använder QMU. Arkitekturen är arm 64 helt rätt. Jag har 512 gig minne och scrollar vi ner lite grann så ser vi att jag har rätt version av installationsskiva, det vill säga den som heter någonting med arm64. Sådär! Nu börjar det ta sig. Snart dags att installera operativsystemet, men jag tackar för mig. Hej på